Ja, välkomna till Camp Igge. Det är första gången jag själv är här. Jag blev inbjuden av Staffan Dahlbom som arrangerade det här, tror jag, för fjärde året. En kastträff för flugfiskeintresserade som vill förbättra sina färdigheter lite grann i kastning. Och det jag har gjort och det jag förespråkar här på den här dagen är att verkligen tvinga folk att träna. Flugfiske är ju för många bara en rekreation. Semester, ledig vecka, åka iväg och fiska, kul och så vidare. Men även om man nu ska ha det som en rekreation så menar jag på att träna lite grann kommer att förbättra möjligheterna till upplevelsen. Alla vet ju att det spelar ingen roll vad vi gör för någonting. Om vi ska åka på skidsemester funkar det inget vidare bra och svänga med de där slalomskidorna eller snowboarden eller vad man gör. Så det är fortfarande roligt, men det blir mycket skojigare om man känner att man behärskar det. Så därför så tycker vi att det här är liksom ett bra tillfälle då att få folk att komma och lära sig lite mer. Det är faktiskt fjärde året som vi ses här i Camp Igge i Iggesund. Det börjar lite smått och nu är vi nog uppe i en drygt 30 personer i alla fall. Och alla samlas för att vi tycker att det är kul att pyssla med flugkastning. Nybörjare och proffs och allting däremellan. Det är jätteskoj och man lägger... Idag så lägger vi faktiskt nästan 6 timmar en lördagkväll på det här. Vi har haft olika stationer, det har varit olika certifierade instruktörer här. Och folk har cirkulerat och gått mellan de här stationerna och fått de här kasttipsen då för att liksom verkligen förbättra sitt kastande och sitt fiskande. En rolig grej som vi hade här tidigare, det var jag hade med mig en fläkt och försökte simulera då ett tillfälle när folk, när man är ute och fiskar och har motvind. Eller när vinden krånglar för oss, va? När det inte riktigt blir som vi vill därför att det blåser. Och det var väldigt, väldigt kul att se att så många helt plötsligt kunde knäcka den där sista nöten att inte det är ett stort besvär. Då blir jag glad som instruktör när man ser att folk lär sig mer saker och får en ännu större hunger efter att lära sig mer. Jag skulle vilja skicka med ändå en liten inbjudan. Är du intresserad att vara med nästa år? Så håll utkik på framförallt på Facebook. Så kommer den inbjudan. Och det här är ju ett rent ideellt arbete. För vi tar lite betalt för hallhyra. Men överskottet går oavkortat åt älvräddarna. Jag tycker att det är en god sak som också ligger... rätt bra i linje med det vi håller på med. Vi fiskar och vi vill bevara strömmande vatten. Så håll utkik och ni är så välkomna om ni vill vara med nästa år.